Galenskapen och okunnigheten tilltar på public service. Har det något att göra med att kvinnors anlag för hysteri? Men för all del, okunniga, korkade svenskar finns det gott om. De blir lätta offer för public service indoktrinering. Den kommentaren fick jag idag på min blogg. Och jag måste säga att jag håller med skribenten. Man undrar ju vad public service sysslar med idag. Det har kommit ett antal rapporter den senaste tiden. IPCC kom med sin rapport för någon månad sedan. Klimatpolitiska rådet, det som tillsattes av vänsterregeringen, Miljöpartiet, Socialdemokraterna 2015, har kommit in med rapport. Copernicus kom igår med en rapport och idag har WMO kommit med en rapport. Igår så skrev Sveriges Radios klimatkorrespondent Marie-Louise Kristola en artikel och hade ett inslag i Sveriges Radio där hon skrev att och sa att klimatet hade varit väldigt varmt under förra året och det hade varit väldigt torrt. Klimatet hade varit väldigt varmt under förra året. Jag kräver faktiskt att en klimatkorrespondent ska kunna skilja på klimat och väder. Det var vädret som hade varit väldigt varmt förra året. Klimatet däremot, det är medelvärdet av vädret under en period av cirka 30 år. Åtminstone använder SMHI den definitionen på klimat. Men i dagens rapport så presenterade man ju kurvan över den globala medeltemperaturen på jorden under de senaste 150-170 åren. För ungefär 3 år sedan så letade jag efter just de här data över den globala medeltemperaturen. Dessa diagram finns ju, kurvor, de finns överallt på nätet när man letar. Men att hitta siffrorna bakom var lite mer knepigt. Men så småningom hittade jag det på Naturvårdsverkets webbsida. Så fanns data som man kunde ladda hem. Vilket jag gjorde då 2020 till att ladda in i ett Excel-dokument. För jag ville skapa egna kurvor och ja, helt enkelt spara data och ha dem vid lämpligt tillfälle. Nu har det inte blivit så att jag har använt de där data till egentligen någonting. Men för några dagar sedan så tänkte jag att de sträckte sig bara fram till 2019. Så jag tänkte att nu får jag komplettera med 2020, 2021 och 2022. Och då visade det sig att när jag hämtade data ifrån Naturvårdsverket igen, då visade det sig att det var inte samma data för 2019, 2018, 2015. Eller var knappt samma data för något årtal, ända sedan 1851. Till och med 1858 hade ändrats med ja, någonstans mellan 0,1 och 0,2 grader. Jag blev väldigt, väldigt, väldigt fundersam över detta. Hur kan det komma sig att man ändrar data? Så jag mejlade den ansvariga för den här webbsidan på Naturvårdsverket. Och frågade, vad kommer sig detta utav? Och jag fick ett svar. Att de som ligger bakom det här, som är Met Office i Storbritannien plus ett universitet som jag inte kommer på namnet riktigt nu. Så hade de gjort en justering under 2020. Och nya beräkningar över temperaturerna. Det jag gjorde, det var att jag tog faktiskt och jämförde de här kurvorna och räknade ut hur stor skillnad det var varje år med den nya data. Och så gjorde jag ett diagram över det här. Det var ett väldigt, väldigt intressant diagram. Där jag kunde se
hur man hade justerat varje år från 1851. Se här. När jag nu tog de här datasätten och subtraherade hadgrupp 5 minus hadgrupp 4 så fick jag ju nya värden för varje år och kunde se då hur mycket man hade justerat varje års medeltemperatur. Och när jag sammanställde detta i ett diagram så fick jag detta diagram som är väldigt avslöjande. Man kan se att under förindustriell tid, slutet av 1800-talet, så har man medvetet hållit ner temperaturen. Man har sänkt temperaturen. Man ser att det är väldigt många värden som ligger under noll. Så man har alltså justerat ner lite grann. Men från 1970 ungefär så har man adderat till temperatur i den globala medeltemperaturen för varje år. Om man ser det fram till 2000 ungefär så har man adderat till ungefär 0,1 grad. Och efter 2000 så har man gått upp till 0,15 för att sluta då 2018-2019 på 0,2 graders justering av den globala medeltemperaturen. Om man då sammanställer både hadgrupp 4 och hadgrupp 5 i samma diagram så ser man hur det ser ut. Och man ser att den orangea kurvan ligger framförallt i slutet de senaste 50 åren över den andra kurvan. Men man här ser det här betydligt tydligare om man istället visar det tioåriga glidande medelvärdet. Och då ser man att förindustriell tid så ligger den orangea kurvan lite lägre under, fram till 1920-talet eller 1910-1920. Men framförallt så ser man ju att den orangea kurvan från mitten av 70-talet drar iväg och lägger sig markant över den tidigare datasättet. Och det här visar med, för mig visar det i varje fall med stor tydlighet att man har ett narrativ. Man har en agenda ifrån Met Office och University of East Anglia. Man vill höja temperaturen. Man vill att den globala uppvärmningen ska vara större än den är. Och man gör det genom att göra justeringar i datasätten som ingen kan kontrollera. Ja, visst är det märkligt att man har justerat upp just de här sista 50 åren. Mycket märkligt. Så mycket som 0,2 grader. Vi pratar om en temperaturhöjning på 1,2 grader sedan förindustriell tid. Och här genom att bara göra en omräkning av data så har man lyckats lägga på 0,2 grader till. Naturvårdsverkets ansvarige Pelle Boberg hänvisade bara till en webbsida angående dessa förändringar. Och där kunde man läsa att the Met Office and the University of East Anglia are today announcing a series of key improvements to their long-running global temperature dataset. Det här meddelade man då i december 2020. Och orsakerna till att man hade gjort de här justeringarna av sitt datasätt anges i, då i dessa tre punkter. Och man kan ju ställa sig frågan varför inte det var gjort redan 2019 när de presenterade den senaste uppdateringen. Men
man får nog lite av förklaringen när man går vidare och läser. Och här skriver man att genom att göra de här justeringarna så har man lyckats att höja temperaturen, den globala medeltemperaturen mot det föregående datasättet med 0,16 grader. Och så kommer den då en lite märklig förklaring under att då den tidigare datasättet visade mindre uppvärmning än andra globala temperaturdatasätt då, som andra organisationer tagit fram. Men nu när man har gjort den här justeringen så ska den vara mer konsistent och vara jämförbar då med andra organisationers datasätt över den globala uppvärmningen. Och nu är det till och med så att den är lite mer än alla de andra. Så de har blivit den duktigaste klassen med sina datasätt och diagram för den globala uppvärmningen. Jag tycker det är ett stort skämt. Tar man inte det här på större allvar än att det gäller att vara bäst i klassen. Och bäst i klassen, det är att visa mest högst. Uppriktigt sagt, jag tror inte på de här siffrorna som man beräknar fram. Jag tror faktiskt att det är så pass illa så att man försöker bevisa det narrativet och den agenda man har. Jag tror man testar massa olika parametrar för att hitta det som passar in i klimatalarmisterna och alla andra som driver de här frågorna. Jag tappar förtroendet fullständigt. Det måste ju faktiskt vara fler som har upptäckt det här. Att man har justerat data på det här viset. Det måste ju vara fler som har upptäckt. Varför har jag aldrig fått läsa om det? Att man har justerat det här. Är det så att alla mörkar detta? Jag är mycket förvånad. Men som sagt var, jag litar inte på någonting som kommer ifrån olika institut. Om det nu är IPCC eller om det är WMO eller om det är Copernicus eller om det är SMHI. Jag ser med stor skepsis alla uppgifter och allt som skrivs. När man inte kan hålla sig till verkligheten. Vad ska man tro på egentligen? Och sedan har vi en public service som har en så uppenbar agenda. Och ett narrativ som man driver. Aldrig får någon annan en möjlighet att uttrycka och ifrågasätta och framföra andra tankar. Det är tabu inom public service.